Tågen kommer inte i tid om de ens kommer överhuvudtaget. Vårdcentralen ringer inte upp på telefontiden som du blir fakturerad för. Polisen lägger ner utredningen trots att du fångat allt på film, identifierat namn, personnummer, blodgrupp och släkttavla tillbaka till 1414 på gärningsmannen som stal din bil förra veckan. Energisystemet är sprängt, välfärden är fritslad och skatten kommer nu att höjas i flertalet regioner. Varför funkar ingenting längre? Varför har allting blivit så jävla dåligt för? Varför klarar i princip ingen myndighet av sina kärnuppgifter längre? Är det på grund av socialismen eller nyliberala reformer? Det ena är vad högern påstår att det beror på och det andra är vad vänstern påstår att det beror på. Båda har fel och inte sällan pratar de om exakt samma sak. Som man säger i det engelska närke. Same shit, different names, hörde ni. Jag tror att svaret är något enklare, men jobbigare. Folk leker på jobbet. De leker på jobbet. De jobbar inte. De leker att de jobbar. Och det här utgör, eller har gett upphov till, någon form av doktrinär, mental, ideologisk sjukdom som sprider sig från de mest ohälsosamma delarna av samhällskroppen, det vill säga transferiatets aorta, till områden som tidigare var förskonade från syftesstympat tänkande. Det här är någonting som har skavt i mig under lång tid. Ni vet, jag jobbar ju som en sån där kommun- och regionpolitiker. Mm. För Örebropartiet. Och då stöter man fan på den här sjukdomen. Varje dag! För en dryg vecka sedan blev jag kallad till ett möte där alla partier i kommunen skulle ta fram ett nytt näringslivspolitiskt program. Eller som det heter, där vi skulle revidera det gamla programmet från typ 2015, whatever. När sånt här sker behöver ärkeautisten Marcus Allard veta ett par saker. 1. Varför behöver vi revidera det gamla dokumentet? Vad är problemet med det gamla? 2. Vad är syftet med ett sånt här dokument? Vad händer om man inte har ett sånt här dokument? 3. Vad ska dokumentet innehålla? Pratar vi om krogtaxor, markhyra, tillståndsavgifter, direktkontakter till bygglov? Svaren blev 1. Vi vet inte vad problemet med det gamla dokumentet är, varmed vi inte vet varför det ska revideras, annat än att det är bestämt att det ska revideras efter typ 6 år. 2. Syftet med dokumentet är alltså att man ska kunna visa upp det för företagare så att de vill etablera sig i Örebro. Näringslivet blir glada när de läser dokumentet. De säger att det står bra saker där. 3. Dokumentet ska inte innehålla några som helst konkreta saker annat än en viljeriktning och vision som alla 9 partier kan enas om. Och det betyder i praktiken att dokumentet kommer mynna ut i skrivelser som typ Örebro kommun ska vara en attraktiv kommun för näringslivet att investera i. Men inte på vilket sätt. Vad betyder det rent konkret? För då börjar vi komma ner på politiska förslag. Ni vet, sånt som vi politiker ska syssla med. Och då kommer ju inte alla överens. Så därför har man 3000 policydokument utan konkret innehåll och därmed ingen egentlig funktion heller. Annars än att typ framtagandet av dokumentet sysselsätter en massa tjänstemän. Och det här sker hela tiden. Jag tror att det finns flera olika klipp på YouTube där jag kritiserar måldokument eller ännu värre. Frågar vad ett dokument fyller för funktion och blir kallad för nazist för att jag ställer frågan. Och det ska sägas att de flesta på sånt här möte har månadslöner mellan typ 70 till 90 000 i månaden. Och hur sådana här dokument spelar det minsta roll har vi svart på vitt att det gör de inte alls. För Örebro kommun kör över det lokala näringslivet alla dagar i veckan. För det är så kommuner brukar göra när de styrs av zombietruker. I Örebro har man till exempel höjt avgifterna för krogar och kaféer med i snitt 500%. Och när krögarna försökte prata med politikerna om det här så sa politikerna ungefär sug min fast på politikerspråk. För man får inte svära. Man får förstöra liv och verksamhet för folk, men man får inte svära. För folket svär och folket är äckliga. Det slutade i alla fall med att jag gick från det där mötet. För jag deltar inte i såna här försåsningsritualer. För då riskerar jag också att bli en nickande jävla zombie. Smittad av just den här doktrinen. Som gjort att Sverige blivit vad vi blivit på senare år. Ni vet, en beslutsfattarzombie inom offentlig sektor som tror att han jobbar när han i själva verket leker att han jobbar.
Och jag säger inte det här för att hänga ut några eller attackera personerna som var där och bla bla bla. Det gör jag ju ändå. Jag har inga problem att kalla en spade för en spade eller en idiot för en idiot när han eller hon beter sig som en idiot. Men det här är någonting som förenar alla politiska partier idag. Det här är en central tendens i det svenska samhällsförfallet. Det här beteendet, den här sortens lekande. Och det går mycket djupare än så. Acceptansen för de här ritualerna, dyrkandet av oförståelsen för vad som genererar resultat och inte. Samma tendens som ligger bakom att någon skriver interpellationer i tron om att de får något gjort. Och här kanske jag tappar det, för vissa av er kanske funderar på vad jag egentligen menar. Att skriva interpellationer är väl en del av politikers jobb. Och det kan vara, det är lite upp till politiken. På samma sätt som workshops, policydokument, riktlinjer och rutiner och att gömma sig bakom en mur av eländiga kommunikatörer kan vara en del av generaldirektörers och enhetschefers vardag. Men det bästa kanske vore om det inte vore så. Det blir ju lite vad man gör det till. Och det är det här jag vill komma åt. Allt för många i Sverige idag kommer undan med att leka sina jobb istället för att göra sina jobb. Innan jag söp bort min balans och fyllde 50 så höll jag på med karate i min ungdom. Och då fick jag bland annat instruera barn. Barn är sjukt duktiga på att härma och ta efter. De kunde utforma rörelserna och tekniken i princip perfekt. Men om du frågar om de precis gjort en blockering eller ett slag så visste de inte. Så är allt för många arbetsplatser idag. Främst inom offentlig sektor, men inte bara där. Man gör de här rörelserna, de här lätena, utan att ens reflektera varför vi gör det vi gör. Och folk kan gå hela karriärstrappan upp utan att svara konkret på en enda fråga. Nu ska vi titta på en film. Den är obehaglig. Och för oss ritualöverlevare så är den traumatisk. Det är så här det ser ut på alla svenska myndigheter. Och egentligen borde vi pina oss igenom alla 17,5 minuterna just eftersom denna sjukdom består i att inte få något sagt under så lång tid som möjligt. Trots en aldrig sinande bombmatta av viktiga lektermer. Jag ska inte förklara vad de gör, för jag tror inte de vet vad de gör. Jag tror bara de tror att de vet vad de gör. Men det är från Skolverket i alla fall. Hej och välkomna till en ny GD-panel som den här gången kommer att fokusera på Skolverkets digitala utveckling. Vi ska också prata lite grann om Skolverket som innovationsmyndighet. Så från avdelningen verksamhetsutvecklingsstöd så har vi Annika Braddon. Du är chef för avdelningen och den här avdelningen ansvarar för att driva det här arbetet med digitala utvecklingen. Och innovation och olika delar. Ja, det stämmer bra. Ja, välkommen. Och välkommen Jenny Dynesius. Du är verksamhetsutvecklare och du är också innovationsledare. Vilken spännande titel. Tack. Välkommen. Tack. Och välkommen Peter. Hej, hej. Jag har också en spännande titel. Ja, fast den har jag sagt så många gånger. Vår generaldirektör förstås. Det pratas väldigt mycket om en digital utvecklingsplan. Kan du börja med att förklara vad det är och varför det är så viktigt? Ja, det är ju en plan som vi naturligtvis upprättar tillsammans, men som ju Annika och hennes medarbetare har ett huvudansvar för. Och den behöver vi för att det är så mycket vi förväntas göra. Det är så mycket digital utveckling vi ser framför oss och som vi också ser behovet av. Men vad är det vi ska prioritera? Vad är det för tillstånd vi ska vara i när det är bra? Vi använder ju det begreppet tillstånd, önskvärda lägen pratar vi ibland om. Alltså vi vet ju ganska väl vad vi skulle behöva. Och sen är det vägen dit. Och det finns ju naturligtvis också med i den här planen. Det finns de här tillstånden, önskade lägena. Men bakom det där finns också en plan som talar om hur vi ska komma dit. Och som ju innehåller en massa aktiviteter och ansvarstagande på alla möjliga håll och kanter här på myndigheten. Annika, kan du ge några exempel på de här tillstånden, önskvärda lägena som Peter pratar om? Absolut, det ska jag göra. Jag blir så glad när Peter säger att det här är viktigt, för det här är ju någonting som berör oss alla 100% att vara med i den här resan och jobba tillsammans i det här. Och ett viktigt tillstånd är ju det här med stabil och säker och modern IT-miljö. Vad betyder då det, kan man fråga? Och det är ju egentligen en miljö som funkar att bygga framtiden på, som gör att vi kan vara flexibla, ta in de här lösningarna i vår verksamhet för att kunna
bidra och tillhandahålla våra leveranser bättre till målgrupperna. Så det hänger ju ihop allting. Och tack vare de här tillstånden så får vi också se att oj då, det här kan ju inte ni enskilt göra, utan vi behöver verkligen samarbeta och gå och kroka arm med varandra för att kunna gå på bästa sätt mot de här tillstånden då, som vi har beskrivit. Så kommer eftermiddagen att ägnas åt mycket innovationsarbete. Vi ska göra lite workshops, eller? Var det så? Ja, men precis. Det kommer koppla till det här med att ytterligare bygga vår förmåga att blicka framåt och se vad är det för någon, vad ser vi för förändringar i omvärlden och hur blir vi ännu bättre på att ta med oss de här analyserna och insikterna när vi bygger våra strategier eller våra handlingsplaner. Så vi kommer jobba lite med framtidsinriktad innovation och workshop kring det. Och hur kan man idégenerera utifrån det? Vad spännande det låter, vad roligt. Då ser vi fram emot det. Här har vi anledningen till varför Sverige är förstört. Om ni trodde att slaget vid Ölands södra udde var ett nationellt nederlag, you ain't seen shit. Det här är Lorenz Kreutz den äldre, upphöjt till triljoner. Det här är vårt stora nationella nederlag. Fan, vad är den förlusten av Finland? Och invänder du med, nej men invandringen, så är svaret på det att det här föregår invandringen. Det här är ju anledningen till varför politiken formats som den gjort. De här tre människorna är helt ointressanta i sig. Det intressanta här är det de är smittade och bärare av. Det som är intressant här är vad de säger och vad de gör. Det som är intressant är de osynliga ideologiska partiklar som de andas ut när de pratar. Och jag menar inte ideologi som är att de är typ socialister eller liberaler. Nej, de är ju ingenting. Det är ju helt tomt. Det är ju det som är ideologin. Bara ren funktionell dumhet. Och de här ideologiska partiklarna skyddar inte ens munskydd mot. För det här beteendet, det smittar. Det är så här det ser ut. På myndighet efter myndighet. I varje kommun, i varje region. Överallt i hela jävla statsapparaten. Och inte bara där. Företag och fackförbund. Allt fler sektorer kontamineras av den här typen av syftesstympat lekande. Som resulterar i att myndigheter och institutioner inte gör vad de ska göra. De fokuserar på något helt annat. Kort och gott. Folk sitter och leker sina jävla jobb. Och då kanske du invänder med, men gör inte alla där då? Okej, försök leka rörmockare. Försök leka elektriker, narkosläkare, ställningsbyggare eller helikopterpilot. Eller brandman. Folk kommer se att du inte är the real deal. Och kanske är det just det som skiljer riktiga jobb från viktiga jobb. Att de sistnämnda, de kan du leka dig igenom utan att det märks. Och det är därför det är motiverat med 7 gånger högre lön än den förstnämnda kategorin. Problemet är ju bara att även allt fler riktiga jobb kommer att förvandlas till förvaltningskontaminerade zombiesås en vacker dag om vi inte sätter stopp för den här smittan. För den sprider sig. Det här sättet att bete sig på, alltså symptomen av den här sjukdomen, att leka sitt jobb, härstammar från de klassskikt av samhället som är direkt överflödiga. De jag kallar för transferiaten, de viktiga jobben. Varför är det så? Jo, för att det är så onaturligt att försöka göra ett jobb som inte fyller någon funktion. Därav blir det fullt logiskt att den här typen av zombievirus får sitt utbrott just här. Det här är vårt Wuhan-lab. Ni har väl sett när jag ringde så kallade kommunikationsdirektörer och ställde frågan vad de gjorde på sina jobb. De kunde inte svara på det. Trots att besvarande av frågor brukar vara en väsentlig del av just kommunikation. Som är det en intervju du vill ha eller hur liksom? Ja, jag gör ju en intervju med dig just nu. Jag ställer ju frågor. Och ja, sen så, och då... spelar du in vårt samtal här nu? Ja, naturligtvis. Kommer du att sända det här samtalet? Ja. Ja, okej. Okay. Ja, men jag... Du ringer ju mig här precis när jag liksom... Men vadå, du är väl... du är inte på jobbet nu, eller? Jag trodde det var ett arbetsnummer jag ringde. Ja, det är ett arbetsnummer. Jag svarade i telefonen. Ja. Och då ringer jag och bara frågar, hej, vad gör du på jobbet?
Och då kan du inte svara. Och det är det jag tycker är... Men det är ju ett svar det också. Liksom. Jag vet inte, jag är inte kommunikationsdirektör, så jag vet inte hur man ska kommunicera på bästa sätt. Liksom. Men jag bara tänker att det här är... Jag har ju ställt den frågan några gånger, men jag får inget svar. Och jag hade inte brytt mig om det här om det inte vore så att majoriteten av svenskarna tvingas försörja stora segment av befolkningen som inte tillför någon nytta. Så, i den här kategorin har vi då alltså de jobb som man knappt ens kan utföra, för de är så skeva i sig. Ingen vet vad syftet är, inte ens de som har jobben. Fan, det är inte konstigt att de sitter och leker och försöker hitta poängen med sig själva. Sen längst bort så har vi de här riktiga jobben, rasisterna. Där finns det hela tiden en respondent, en motpart, någon du måste bevisa din kunskap inför. Vad med det blir svårt att leka sig upp i karriärstegen här. Sen har vi hybriderna här, blandningen mellan dessa två. Det här smittan börjat sprida sig. Och det här det börjar ställa till problem på riktigt. Här hittar vi jobb som i grunden är vettiga och som fyller en funktion. Men är det här viruset förvridit innehållet i yrkeskategorierna till att bli något helt annat än dess ursprungliga syfte? Här hittar vi de uppenbara politiker, polischefer, jurister, ja även generaldirektör med ansvar för exempelvis utbildning. De har ju slutat att göra sina jobb. De leker istället sina jobb. Men så sipprar det ner till andra delar av myndigheterna. Poliser, lärare, jävla trädgårdsarbetare. Alla. Alla ska sitta och workshoppa. Ingen ska få något vettigt gjort. Man ska göra allt annat än det man egentligen skulle gjort. Den här smittan sprids på olika sätt och det finns flera faktorer till att den sprids. Först har vi den direkta kontakten, till exempel workshops, samverkansprojekt. Att de onödiga får en påverkan eller rent av beslutande makt över de nödvändiga. Och därmed lyckas diktera förutsättningarna för de nödvändiga så pass att de börjar göra onödiga saker istället. Men vadå? Har ni inget visionsdokument eller... kommunikationsplan. Till att börja med är det nog viktigt att sluta prata om problem som problem. Det är bättre att kalla det för utmaning. Och frågan är om ert syfte är att lösa denna utmaning eller om syftet borde vara att ta sig an denna utmaning. Utöver den direkta kontakten har vi förstärkningen av smittan genom att idiotbeteenden belönas av de som egentligen borde utgöra en motpart och kräva bevis för utfört arbete. De som ska ha och utöva beslutande makt, alltså politiker, men också media. Och anledningen till det är ju för att även politiker och journalister slutat göra sina jobb, för att istället leka att de gör sina jobb. Politiker gillar att poliser har jämställdhetsplaner. Det låter nice. Det här med brottsbekämpning, det är så old school och fascistiskt och kommunistiskt och så. Det är ju sånt de håller på med i typ Ungern. Och vad är egentligen brottsbekämpning? Man kanske borde workshoppa om det. Är det ett brott att kasta Aisha från balkongen? Eller är det bara ett uttryck för mångkultur och antirasism? Ja, enligt riktlinjer och rutiner så behöver det inte alls vara ett brott. Att polisen inte klarar upp brott, det är en sak. Att polisen inte kan bibehålla en bild av att de klarar upp brott, det är mer allvarligt. Och ännu mer allvarligt är ju om polisen skulle sluta gå i Pride-paraden. För det är ju faktiskt därför vi har polisen idag. För Pride-paraden. Åtminstone om vi skulle fråga Sveriges politikerkår. Typ. Det finns alltså knappast ett tryck från politikens sida att polisen ska jobba med kärnverksamhet. De ska göra allt annat än det. Och så kallar vi det för kärnverksamhet. Och så nöjer vi oss med att polischeferna fortsätter leka polischefer. Vi ställer inga krav på resultat, för de spelar ju så bra. De har ju uniformer och grejer. Och media då? Journalisterna är ju inte bättre dem. Vi lär oss i skolan att de ska kritiskt granska makten. Så vad gör journalisterna när en Örebropolis vid namn Peter Springare på kluckande dalmål säger att jag blir så jävla trött och sedan redogör för vad som ligger på hans skrivbord och att det är uppenbart att kriminella invandrare är överrepresenterade inom ramen för grova brott. Ställer man politikerna till svars för det här? Nej. Man ser ju till att skjuta budbäraren så att ingen annan ska visselblåsa om missförhållanden inom polisen. Se till så att springare associeras med rasism, fascism, nazism för att statuera ett exempel för alla andra som skulle få för sig att tro att polisen ska hålla på med att bekämpa brott. För polisens uppgift är att ha en dialog med så kallade goda krafter. Och goda krafter är ju typ islamister.
Polisen måste ha mer dialog med islamister. Det är på riktigt narrativet som statliga propagandaorganet SVT trycker ut idag. Så ja, inte direkt något medialt tryck på våra myndigheter om att de ska göra rätt. Det är snarare tryck på dem att de ska göra raka motsatsen. Att de ska göra fel. Att de ska bete sig helt efterblivet. Man ska knuffa dem i den politiska riktningen käpprätt åt helvete. Sen har vi en tredje form av smittospridning av sjukdomen där man börjar leka sitt jobb istället för att jobba på sitt jobb. Och det är ju genom horisontell infiltration. Förr så avancerar man inom ramarna för professionen. Man började på golvet och sen jobbar man sig upp. Man börjar med enkla quests som att döda råttor i källan på värdshuset. Sen fick man XP och så levlar man och sen några år senare kunde man döda drakar. Typ. Du börjar med att koka kaffe åt pampen. Vara Göran Perssons jävla shyboy. Och sen får du jobba dig upp och hela tiden bevisa dig inför högre rankade. Var du snut fick du börja med att skjutsa fyllon och styra upp yxslagsmål. Utan att bli instruerad i förkortningar som lärs ut i workshops med onödiga yrkesgrupper. Ett hierarkiskt lärlingssystem alltså. Där praktiken står i centrum. Idag ska alla yrken akademiseras. Det är en del av den här sjukan. Att man får för sig att om det är mer högskolepoäng i ett yrke så är yrket bättre. Det är oftast tvärtom. Ju mer högskolepoäng man läst, desto mer avancerade rationaliseringar för korkat beteende kan man hitta på. Även fackförbunden har ju syftet stympat sig själva. Istället för att bedriva facklig kamp så försöker man trycka in praktiska yrken på högskolor. Höja yrkets status genom att spä ut det praktiska innehållet med nonsensteorier och abstrakt dravel. Så slutar det med att dagisfröknar byter namn till förskolepedagoger. Den praktiska kunskapen om hur får ordning och stimulerande miljö för ungarna byts ut till nonsenslitteratur om hur man som vuxen ska låta barnen bestämma trots att de inte ens kan knyta skor eller torka sig i röven. Polisen får in personer som kan rabbla alla 7 härskartekniker utan att använda fingrarna men som inte har orken att ladda pistolen. Varmed polisen skruvar ner kraven så man ökar måluppfyllelsen. Men den mest relevanta delen av den här akademiseringen är hur de på golvet stannar kvar på golvet med sina praktiska kunskaper och verklighetsutformade vulgära värdegrund. Chefsskikten, de rör på sig horisontellt, hoppar från myndighet till myndighet till myndighet med rätt sorts högskolepoäng eller partibok. Spelar ingen roll om polischefen var det polis eller chef för hållbarhetsfrågor i Sveg. Chef som chef. Det här får vi ju då oftast in i det här nya, fräscha tänkandet då. Alltså det här vansinnesviruset. Den funktionella dumheten som likt pesten går från en plats till en annan. Och ödelägger allt i sin väg. Man tar inte in gubben som jobbar golvet 30 år och kan hela verksamheten som chef. Man anställer istället en högutbildad akademiker som inte ens vet skillnad på gips och betong. För han har högskolepoäng, ser du. Och sist men inte minst så har vi alla, i alla tre fall, en kollektiv missuppfattning om den här sortens tänkande. Som ger upphov till att man förvrider syften så man börjar leka sina jobb istället för att göra sina jobb. Att det i själva verket är något hälsosamt och sunt. Vi utövar en passiv acceptans för det här. Kanske inte gentemot allt hela tiden, men mot tillräckligt mycket för att det ska kunna stå pall och kunna fortgå. Om ni bara visste hur jävla illa det ser ut i alla kommuner. Så på de här sätten sprids skiten. Direkt kontakt, belöning av riskbeteende samt brist på tillrättavisning eller infiltration av organisationer samt kollektivt samtycke. Det här beteendet som jag tycker mig se gå igenom överallt tror jag är en stark bidragande orsak till att i princip samtliga vitala samhällsfunktioner slutat fungera. Man har omdefinierat syftet med institutionen, myndigheten eller uppdraget. Varmed man, trots att tågen inte går i tid, patienter dör i väntrummen, äldre vanvårdas och kriminella springer fritt, ändå kan säga att man uppfyller alla målen. Eftersom man hittat på mål som är lätta att uppnå. Man har fördrivit och förvandlat friska och hälsosamma organisationer till att bli sjuka organisationer. Och inom dessa miljöer så förstår man sjukdomen som ett friskhetstecken, som hälsosam. Det är hälsosamt och bra när Skolverkets chefer pratar osammanhängande floskler utan något som helst innehåll i 17,5 minut.
Det är bra att politiker reviderar dokument utan funktion. Det är bra att vi har 80 kommunikatörer istället för 100 sköterskor. Trots att kommunikatörerna inte kan kommunicera fram ett svar på frågan vad de ens gör på jobbet. Vad brukar man göra i alla skitdåliga zombiefilmer när det är för mycket zombiesmittade runt en? Jo, man tuttar eld på skiten. Rensa alla myndigheter. Och jag menar det. För det här är något som sägs av alla typ stup i kvarten, men som inte betyder någonting. Men jag menar det. De här personerna har indoktrinerats i så felaktiga sätt att praktisera färdigheten tänka, så de inte är fysiskt kapabla att kunna utföra någon form av vettigt arbete, förutsatt att du som beslutsfattare skulle kräva det. De här kan inget annat än sina meningslösa ritualer och abstrakta ordföljder. Det är så de klarar sig undan hittills. Att behålla ett fåtal på olika myndigheter, det är en risk. Jag pratar om det här som en smitta av en anledning. Vill man få till en förändring i Sverige? Vill man att vi låser in brottslingar istället för att anstalterna klipper ner stängslen? Vill man att vi ska ha fungerande energisystem, skola, vård och omsorg? Ja, då måste man börja rensa ut sjukdomen och de som praktiserar den. Och ersätta de här individerna med friskt blod. Från golvet inom de verksamheter som inte spårat ur helt. Eller utifrån. Och här kommer en kritik till er borgare som sitter och nickar men som i nästa rödvinsfylla kommer droppa något i stil med: ja, problemet är att det är för få högskoleutbildade bland beslutsfattarna. Ni som säger så kommer tillföra exakt noll skillnad inom politiken. Ni kommer aldrig lyckas sänka skattetrycket i det här landet. För ni är en del av sjukdomen. Samma sak gäller er som tror att svetsare är ett skällsord för en statsminister. Löfven gjorde jävligt muppiga grejer. En katastrof. Men om jag får välja mellan att behålla alla dagens generaldirektörer eller byta ut dem mot personer som inte har ett enda jävla högskolepoäng, så kommer jag att välja det sistnämnda alla dagar i veckan. Av den enkla anledningen att de här människorna har fostrats i en vardag där det ställs krav på motprestation och där de utvecklat en yrkesetik som bygger på att de måste bevisa sig genom att lösa problem istället för att bara prata om dem. Sätt random rörmockare som generaldirektör för Skolverket och förklara att syftet är att snorungarna ska få en utbildning. Han kommer lite försynt fråga vad i helvete kommunikationsavdelningen ska vara bra för. Eller den nya digitala utvecklingsplanen. Eller det andra reviderade dokumentet utan funktion. Sen kommer han ta bort det. För det är i vägen. Men det kommer inte hända. Så länge de här 8 partierna existerar på riksplanen så kommer alla arméer av syftestympade byråkrater få fortsätta leka på sina jobb. Eftersom merparten av de här partiernas politiker sitter och leker på sina jobb. Och i den lek de leker så är man begränsad till utredningar och nagganden i marginalen. Det är inte kutym att rycka upp saker med rutterna. Det är vulgärt. Man politikar inte så. Så vi kommer ju troligtvis få en samhällsutveckling där du undrar varför det sprutar bajs från avloppsstammen. Och du upptäcker att den är ihopsatt med tuggummin och julklappspapper. Och när du panikslaget vänder dig mot rörmockan så ger han dig en monoton mening utan innebörd. Samtidigt som han håller upp sitt mål- och visionsdokument där han omdefinierat konceptet avloppsläckage och ändrat hans uppdrag till att anta utmaningen snarare än att lösa problemet.